Välkommen Petra, vilket härligt band du tog med dig hit. Ja, ja, tack. Jag vet. Du, det har gått några år sedan ditt senaste album. Vad har du gjort under tiden? Ja, men jag har ju förökat mig. Jag har fått två barn, jag har två mini-mi. Men jag har också skrivit jättemycket. Jag har gått en producentutbildning och har lärt mig producera. Jag har spelat piano och massa olika grejer. Och fått barn och skrivit väldigt mycket musik. Ja, det då har man haft fullt upp faktiskt. Alltså verkligen, men jag har en studio på vinden som tur är. Ja, det är ju jätteskönt. Så att det är nära till det är nära till jobbet. Det är nära till jobbet, ja, precis. Du, lite tidigare under morgonen så spelar du din nya låt som heter Djur. För jag bara läsa de första textraderna här. Jag har ett gevär, just nu siktar jag åt alla håll. Det låter väldigt dramatiskt när jag läser det här. Det låter lite annorlunda när du sjunger den. Vad handlar den här låten om? Alltså det var väldigt dramatiskt. Tuff text. Ja, men det var väldigt dramatiskt för att när jag fick barn då fick jag en sån här storm, en dusch av ansvar. En känsla av liksom att jag inte hade så mycket kontroll över världen liksom, över allt som händer nu, över liksom massa olika politiska krafter som drar åt håll. Har du någon sorts annan klimatångest? Nej, det var framförallt, det kom med hela klimat. Vi har varit medvetna om det så himla länge, men nu när det har varit vi fick ju massa FN-rapporter precis som var väldigt, som jag fortfarande får arbeta med varje dag för att liksom hantera de här frågorna om framtiden för våra barn. Så att den här låten handlar om om hur jag ska försöka hantera min rädsla och göra få bort den och få liksom mig själv att försöka handla lite liksom positivt, alltså vända på det hela och göra något bra istället för att gå omkring och vara rädd. Vad är det för rädslor du bär på då? Vad är du rädd för? Alltså Nu måste jag säga att jag har hanterat det ganska bra. Jag har skrivit bort en del. Alltså inte bort, men jag har hanterat det via de här låtarna. Men jag känner väl att man inte... Att det är så mycket som måste göras för att våra barn och barnbarn ska kunna leva i en värld som går att leva i. Och det hela den här klimatfrågan är ju så enormt allvarlig. Och det känns som att inte folk liksom, vi lägger inte så mycket energi på just den frågan som krävs för att vi ska kunna leva ett liv som fungerar i framtiden. Ofta kommer sådana här funderingar eller insikter just när man får barn också. Ja. Alltså jag har arbetat med artister för miljön och sådär innan, och så att för mig har det här liksom molat mig väldigt länge, men det var väl liksom när jag fick mitt andra barn som jag kände att så här, herregud, nu finns det liksom en större mening med allting såklart för mig, och allting blev helt plötsligt lite viktigare, och det känns bra också att bli lite mer medveten och sådär. Kände du att det var livsomvälvande det här att då, som du sa, föröka sig? Jag har varit ganska chill i det hela. Det är just, vad ska man säga, det har varit livsomvälvande på det sättet, liksom, med de här svåra frågorna. Men det andra har ju bara varit helt fantastiskt. Jag känner mig så himla, himla glad och trygg i hela den här. Sjunger barnen? Absolut. De sjunger hela tiden. Vad står på deras topplista? Ja, du. Det är den här Dance Monkey, den låten. Ja, den går över lite äldre barn kan jag säga. Ja, det känns som att den går runt. Ja. Du, vi är i såna här coronatider nu och det gör ju då att vi sitter ju väldigt långt ifrån varandra till exempel här nu. Och det blir svårt för artister att möta sin publik förstås. Mm. Men du gjorde ju en konsert här i TV4 ute på Gröna Lund nu. Häromveckan, helt utan publik. Hur var det? Alltså det var faktiskt helt grymt. Jag tyckte det var jättehärligt. Alltså det är härligt att få testa på lite olika sätt att uppträda på. För mig så, man är ganska van vid att det är en kamera och jobba mot den och liksom när man gör videos och... Ja, där är vi. Du ser. Ja,
Nej, men det var lite så här, man hamnade i sin värld. Och när, i replokalen så brukar vi ofta liksom hamna i en väldigt så här musikalisk fokusvärld. Och det tycker jag är ganska intressant när jag tittar på andra artister och så här, när jag går på konserter, att jag vill liksom dyka in i deras. Jag skulle helst vilja ligga där i mitten av bandet och bara så här, få känna allt. Och det, på ett sätt så blir man ju förflyttad in i det här rummet när man gör så här. Så jag tycker det är grymt. Ja, för det märks att du trivs ju på scen. Ja, ja. Du längtar ut på scenerna. Ja, alltså absolut. Jag längtar jättemycket. Men jag har också haft en sån tid nu när jag verkligen vill skriva musik och verkligen fördjupa mig i det. Och jag tackade faktiskt nej till att göra en större sommarturné just nu. Så innan liksom, där man alla var tvungna att hoppa av allt på grund av omständigheterna. Så att för mig så har inte det här, det har inte drabbat mig liksom så där jättehårt som det verkligen gör för andra hela tiden just nu. Men det är klart jag längtar jättemycket. Jag tänkte där på dina så här rädslor och allmänna funderingar och så har vi då mitt i en pandemi. Ja. Kommer det här märkas tror du i ditt skrivande? Det kanske redan märks. Alltså jag är en grubblare liksom och jag ligger och grubblar på nätterna och jag håller på och försöker räta ut i massa trådar och liksom, och det är det som hamnar i mina låtar och det är liksom, det handlar om feminism, om, för det har jag insett nu att helskotta vad jag har gått igenom. Alltså jag har liksom, det tog ett tag för mig att fatta vad jag har liksom behövt utstå som artist. Vad tänker du då på? Skivbolag som, så här, som i marknadsplanen velat att man ska vika ut. Alltså att det var så här, någonting som typ alla artister i popindustrin, alltså väldigt många, inte alla absolut, men väldigt många skivbolag försökte liksom. Och det tycker jag, alltså, att jag ens behövde gå igenom det som 20 år, alltså så här, att behöva ta den. Men hur var det att stå emot det då? Det var jättejobbigt. Mm. Alltså jag var väldigt så här. Jag kände mig väldigt jobbig hela tiden. Och som en bråkstake. Mm. Och jag är så jävla, förlåt nu Sverige, men jag är så glad över att jag var en bråkstake. För det är ju inte ovanligt att unga artister faktiskt faller för trycket att göra saker som de egentligen inte kände för, som kändes fel. Och sen går de och ångrar sig väldigt länge för att de här bilderna kan komma om och om igen. Ja, absolut. Och grejen att det är saker man ångrar sig, såklart. Men det är också så att när man börjar väldigt tidigt så blir det väldigt, då blir man under lupp under en resa, under en utvecklingsresa. Mm. Så det är nog väldigt viktigt att man så här verkligen försöker känna på magkänslan. Alltså min magkänsla har varit med mig hela tiden och den har skrikit högt. Och jag tror att man är så jäkla duktig på att dämpa den. Och för att man tycker att de vet bäst och de har varit med i branschen längre. Och så här. Men det är aldrig bäst. Man ska alltid lyssna på sin magkänsla. Hur känner du feministen i det? Har du blivit starkare nu? Du uppträder till exempel ett band med bara tjejer till exempel. Ja, alltså för mig är det bara, för mig så vill jag nästan inte prata om. För jag tycker det att det ska redan, vi ska redan vara där. Ja. Vi ska liksom, och det finns så mycket bra kvinnliga musiker. Så att det är så här. Så de här musikerna jag har valt enbart för att jag älskar dem. Och för att de är liksom, de är så fruktansvärt bra och sen har vi så kul ihop. Och det är en, jag är bara spelat med killar förut liksom. Och det är skillnad som artist att när man liksom får känna en dynamik av olika människor och sådär. Så att det är helt sjukt att om det är ett killband som där alla är killar, då frågar man, alltså då finns det. Nej, jag kände det också när jag ställde frågan också. Då frågar man inte ens den frågan. Så att det är ju helt men jag skulle fråga likadant. Ja. Men ungefär så som Molly Sandén till mig också när hon kom hit med ett band också, fast då gjorde hon en grej av det. Hon vill gärna berätta det själv också. Ja, okej. Nej, jag vill inte berätta. Nej, vi säger inget om det. Ingenting. Men det var ett coolt band och de var väldigt duktiga. Ja, visst var de bra. Ja, nej, men de är fantastiska. Ja. De är helt grymma. Vad händer framöver nu då? Nu har vi hört en helt ny låt och en låt som bara är någon månad gammal också. Ja, jag sitter uppe på vinden då. Och nu sitter vi och producerar det sista i min nästa singel. Ja, sen ska vi på landet, vi ska ut på roadtrip och jag ska uppträda lite. Ja, jag kommer göra lite roligheter som jag inte kan prata om. Men ja, och sådär. Skriva lite texter och landa i någon slags sommar och försöka finna mig i hela den här situationen med. För
ja, vi ska vara på landet med mina föräldrar och de ska bo i ett hus jättelångt där. Och, ja. Jag önskar i alla fall en fortsatt jättefin sommar och vad härligt det var att ha dig här och vad skönt att du ville komma hit på midsommardagen. Jag är så himla glad, ja, över att jag fick vara här med dig. Ja, tack så mycket för det.